Jag ska bestämma exakta värden med hjälp av trianglarna här som är vid sidan av Och jag tänkte börja med 30 grader Tangens för 30 grader Då letar jag reda på triangeln som har 30 grader Och Tangens det är ju då motstående katet genom närliggande katet Så det blir då 1 delat med kvadratroten ur 3 och sen har vi sinus för 30 grader. Och Sinus 30 grader, sinus för 30 grader är motstående katet delat med hypotenusan. Så den blir då 1 genom 2. Och cosinus 30 grader. Cosinus det är närliggande katet delat med hypotenusan. Så det blir då närliggande katet, kvadratroten ur 3 delat med hypotenusan två, sådär